Du ska bara på tron. Att stått så här länge. Det är bara gravkamrar och troner som passar dig. Jag skulle behöva besöka en tron snart. Låten fanns och skivbolaget skickade in den till Christer Björkman som ringde. Och sen låg egentligen bollen och slog Camilla. Men det kändes ju bara så rätt. 20 år sedan originaluppsättningen. Liksom knyta ihop på sig, läka alla sår, gå i mycket terapi och... Det bara kändes rätt. När alla korten låg på bordet så tittade jag, så var det som att det liksom, där är det här är det jag vill göra. Det här blev rätt. Det kändes bara. Sen när vi var i studion så lät också bättre än någonsin. Det är Jean-Pierre, La Camilla och jag. Vi var mogna är bättre för än någonsin i studion. Ja, vi har ju hållit kontakt. Vi har hållit kontakt. För när hon roade sig med kungar och sånt på 90-talet, då gick vi på doktor. Eller var hemlös när du satt och räknade pengar. Ja. Men vi har ju... Jean-Pierre har blivit en polare efter Armin Lovers faktiskt. Och varit polare hela tiden. Men La Camilla har vi reconnectat med nu efter typ 12 år sedan senast. Ja, det har vi gjort. Det men det går fort bra. Nu. Ja, det känns väldigt bra. Det gör det faktiskt. Ja, känns väldigt, det är väldigt skönt. Det kändes så otroligt naturligt. Det var verkligen obehagligt. Det var nästan scary feeling. Att när vi skulle ställa upp oss så stod vi på fel sida som vi kände. Att det är där. Och det, ja, men det, är ändå, det är något som inte stämmer här. Och det är ändå 20 år sedan exakt. La Camilla måste ha ljuden på vänster sida och Arjen på höger sida. Annars känner hon sig inte bekväm. Swedish House Mafia möter Gangnam Style med ett ton crack i en tvättmaskin. Där har du rock and roll. Telefonringssignal. Det tar inte många sekunder innan sitter i huvudet. Och där sitter den resten av ditt liv, ja. Jag lovar det. Och sen kommer den största showstoppen i hela Eurovision som Melodifestivalens historia. Den kommer mitt i låten, då säger det punk. Så är det. Det är alltid en visuell idé när vi jobbar. Ja, det gör ju. Vi börjar oftast redan änden. Låt oss börja med ett stort monster kliver upp ur havet och har en klåda på ett visst ställe. Där börjar låten. Ett visst monster? Ja, ett visst monster kliver upp ur havet och har en klåda på ett visst ställe. Där börjar låten. Jättebra.